Ja, och här står jag framför mitt lilla draknäste som jag kallar för Green Room. Och det är här alla artister sitter och tar det lilla lugnet i sina framträdanden. Hur mår de? Hur känner de? Vad tänker de på just nu? Det tänker jag ta reda på. Ja. Här står jag bredvid en riktig slagerdrottning. Hej, Andreas Lundstedt. Hej. Sitter du här helt ensam? Ja. Har Alcazar-damerna dragit sin kos, de har flugit iväg och de har lämnat den lilla sketna biten kvar vid bordet. Ensam är jag kvar. Du är så fin. Men jag fattar inte, är det slut nu med Alcazar? Vi har tagit en paus. Men, kunde ni inte bara fortsätta i all evighet som Socialdemokraterna? Om en medlem inte funkar, byt ut den bara. Sant. Bra idé, tack. Jag blir ledsen. Från en slagerdiva till en annan. Hej Sonja Aldén. Hej. Som faktiskt sjöng kvällens enda ballad. Det går för långsamt, sjöng Mimi O. Tog du illa vid dig då? Jag tyckte det var lite jobbigt. Men ändå liksom kände jag så här. Hon kanske menar tävlingen och röstningen. Man vill ju veta resultat. Ja, men grejen är, du ska inte ta illa vid. För grejen för alla er som missförstod det hemma. Mimi O sjöng om relationer och hennes tågresa hit. Det går för långsamt på grund av ett signalfel i Alingsås. Och så kan det ju vara ibland. Ja, kära artister. Lycka till nu allihopa. Ni är så fina och ni glittrar och ni glammar. Men vi har ju faktiskt en tävling att återgå till. Sverige, vi har ett resultat.